Sitter här med Hampus Broman inför SPFs 100-årsjubileum. Hampus, du ska ju möta Jack Oliphant från England. Hur känns det? Ja, det känns bra. Förberedd. Jag har varit i Bulgarien förra helgen, förra veckan då. Och det var gick bra för mig där. Mycket matcher, bra förberedning inför den här. Du gjorde ju väldigt bra ifrån det nu, eller gjort väldigt bra ifrån det senaste. Hur har din säsong varit? Berätta. Ja, men min säsong har inte varit mycket. Jag var ju först i Litauen och det gick ju inte bra. Jag gjorde en dålig match mot Litauen och förlorade. Och sen så sparade det sig mycket där. Sen åkte vi ju, så var jag hemma en vecka, sen åkte vi direkt till Bulgarien. Och där fick jag ut min boxning och vann över ryssen. Och det känns stort. Under SM i år så tog du ditt sjunde SM-guld. Och det här är ju sista året som du är junior nu, så att du blir ju senior nästa år, nästa SM. Hur går tankarna där? Ja, men det ska bli spännande och det ska bli skönt att få av huvudskyddet och sådär. Men det kommer bli tuffare, bättre, mer konkurrens och sånt där. Så vi bara hoppas att det går bra där också. Jobba hårt. Och kvällens match, hur går tankarna inför det här, inför denna matchen? Vad är planen? Han var ju lite längre än mig. Och jag sett honom boxas tidigare på ungdoms-EM i Bulgarien. Och då boxas han väldigt mycket distans och rörelse. Så att jag ska försöka komma in, jobba med sida-sida för att komma in. Och sen börja på kropp och avsluta mot huvudet. Men du, stort tack för detta och så önskar jag dig stort lycka till ikväll. Tack så mycket.